heter Torpet, tänkte köra Critical Oops. Eller Critical Oops. Måste bara leta upp en boll. Helst en här nere. För jag tror att det är de som är bäst att köra med. Den tar jag. Jag spelar här typ 2 dagar nu. Jag spelade ner det igår. Jag spelade rätt mycket. Det var rätt roligt att spela. Kanske inte så bra. Ja, det kanske inte ser jättesuperduper bra. Men jag kan så se. Och för att man tittar ansiktet på dem, det ska man inte göra. För då tänker man på det hela tiden. Och deras ansikten är jättefula. Jag får vidare. Ja. Om du fixar det själv. Annars kan du ju vara med mig nu. Här. Kom vi där om du vill. Ja, men kom. Var med mig. Stäng. Hej. Gissa vad jag gör? Spela. Jag spelar in. Spelar in? Ja, jag filmar nu. Är det roligt? Ja, titta på mig. Pang. Och jag tänkte spara till en sniper, men det här får bli. För jag har märkt den här. Jag har inte vetat om den här förut. Och för den kommer kniven gå snabbare. Här kommer de vakna här in. För de brukar gå ner i gångarna. Och då märker de inte det här. För de går här och så går de där. Om ingen kommer där så är de där. Där borta är en kille som man ser på kartan. Då går jag dit. Nolla action, inte smyg nu. Det ska jag göra nästa gång. Här är han. Han är den här. Och där är han. Han försvann. Han där. Jag såg han. Loser. Boom. Boom. Åh nej, inte den här låten. Nej. Inte den. Så. Jag är så bra på att välja. Min spellista är lite konstig. Jag lär ner saker som jag inte vet också på min spellista. Det som ni hörde var bram är på ett språk. Så jag frågade mamma på hur kan det språket. Hon har en YouTube-kanal. Loser. Vidare. Det ligger på laddaren. Aj. Vi vann. Loser. Oh. Jobbigt att ligga under täcket. Ja, men det var inte någon höjd då. Jag har det så för att inte mamma ska bli störd. Här är mitt vapen så här. Åh, det är coolt. Och då brukar jag stå här. Och sniper då. För inte kommer någon som inte är så vanligt. Att det inte kommer någon. Men ibland kanske det kommer någon. För ingen kommer någon vänner. Det taget. Det kommer vara konstigt. Vi kan... En sniper kul. Han gick förbi. Ja. Jag dödade han. Jag var rädd. Jag skulle ha tagit det. 2 stycken. Du tar den. Ja, du tar den. Jag tar den. Wow. Oj, dubbelt bra. Han är grym på det här. Okej, men han är
kan vara jättenöjd på en knivig kille. Ja, boogie. Jag gick han också. Okej, där är det okej. Och lite FPS. 13 FPS. Aj, snart. Du borde ta fram kniven. Men det kunde inte slå dem ändå. Där är en kille som jag inte kan. Fullständigt mord. Aj. Så alltid. Jag bara en jättestor. Jag har typ 2 kills idag. Gud, vad ner med det. Så slay. 48 FPS nu. Men det funkar inte. Jag låter efter speciellt. Nej! Han verkar inte köra. Jag vet hur många saker. Eller kanske en hemlig sak som inte ens alla kan. Ett litet hus som kan gå in i. Let's see. Mamma kommer inte att stöta om det flyter fast. Yes! Ja, då trycker jag längst ner då. Får se. Get in see. Varför fyller de alla? Jag kan inte fylla bara en, så en hel full. Jag blir full för dem bara för att de vill inte att folk ska joina. Men... Buckar och sånt. Här inne är det. Man går in här. Det är den här containern. Så. Och ska man stå här och bara... Här ska de... Nej, ska jag? Ja, jag ska drita. Det här är en kille av Abdul Akbar. Där, vänster, bom, död! Vi vänner. Vi slog sig igen. Han klev på något, tror jag. Han slog foten igen, som igår. Så jobbigt. Nu kommer låta mycket, så jag höjer volymen lite. Just det, hit ska jag. Hit. Och lever den där konen som blå, ska bli en starr. Gul kona. Och så kommer den här. Nej, bara... Jag är inte så bra på sniper, men vi får försöka.
Jag ska lägga upp en ny video idag. Eller så har ni sett den. Jag vet inte vilken som kom först. Den här eller den andra. Jag vet inte hur länge jag spelat in ens. Då säger vi hej då och tack för idag. Får vi se på nästa video. Det här var Tor PP.